Hej allesammans! Nu börjar vi vlogg nummer 9, visst är det det? Okej. Idag så ska jag ha ögonfransförlängningsdelen gjord. Det var ungefär 6 veckor den här gången. Ser de håller sig ganska bra, men det är dags. Och det är så att på söndag så far ju jag och mamma till Spanien. Hon ställdes tack och lov upp på att föräldrarna har hjälpt mig för att jag ska kunna ta mig iväg och ta farväl till underbara Spanien. Och ni får självklart hänga med. Såklart ska vi vlogga i Spanien. Så just nu så packar jag. Kan visa. Här har vi på golvet. Och min syster är på besök. Hon är så gullig. Hon kommer för att hjälpa mig. Och säga bara hej och kram och allt annat. Igår fick jag blod. Så idag så känns det lite bättre i kroppen, jag är lite varmare, lite bättre cirkulation. Yes! Och pratade med avancerad hemsjukvård som konstaterade att min kortisondos är astronomalt, jättehöga nivåer, så att han ska försöka sänka dem genom att titta på mina mediciner och se vad som påverkar trombocyter och annat. För han säger att det är en väldigt hög stress på min kropp, och det vet jag ju. Jag känner ju hur ofantligt mycket det påverkar mig, inte minst att jag ser ut som en, som sagt, bekymmersamt stor i ansiktet och i magen. Här ser man fortfarande gravidmagen som putar ut. Så i varje fall, nu är det mycket förberedelse inför resan. Och det känns jättetrevligt. Det ska bli skönt. Jag kommer att sakna barnen, det är det enda. Jag kommer att sakna barnen, det är dem. Men, vi har sagt att vi ska prata med varandra på kvällarna. Och annat. Så nu så håller vi på att ladda ner lite grann. Jag ska skriva ut resedokument. För om jag dör i Spanien, nu är vi väldigt dramatiska här. Men om jag dör så är det väldigt viktigt att ha dokument. För jag har, Folksam har en jättebra försäkring som jag har då sett till att ha. Att de skickar hem kroppen. För annars kan det kosta flera miljoner. Tydligen, jag vet inte. Det är någon som sa det i varje fall, flera miljoner. Men det kan nog stämma, inte vet jag. Men i varje fall så täcktes det av försäkringen, så det kändes jätteskönt. Så nu ska vi gå ner och se vad syster gör, se om hon vill vara med på vloggen. Och tänka till vad det är jag behöver göra idag. Jag är lite så här scatterhead. Jag vet inte riktigt vad som händer eller vad jag gör. Eller det är som att tankarna går... Vänta nu, vad är det jag behöver? Jag hatar att resa. Jag tycker det är, och sen är jag så här, det måste vara perfekt. Allt måste vara med liksom. Det brukar vara så att det funkar. Men just nu så vet jag inte. Huvudet är inte riktigt med som sagt. Vi får se. Det ordnas. Det var i alla fall en underbart fin dag. Vi kanske går en liten runda med hunden och bara skippar allt det här. Och sen får vi iväg till Umeå för ögonfransförlängningen. Jag tror jag får skjuts av min syster. Okej, nu går vi ner. Så nu har vi ju lagat mat, jag och min syster. Och vi har fått i ordning en svamprätt. Köttbullar. Lite potatismos. Här ska vi koka lite grönsaker. Och så lever. Lever bra att äta. Oj, där var varm fort. Och så sen har vi min tjusiga stol. Och nu håller hon på att hjälpa mig där ute. Oj, vad skit är de här fönstren. Och vi är på väg. Vi ska ta med oss vatten. För det är alltid bra att ha. Här får vi en bild av min syster Sara. Hon har hjälpt mig jättemycket nu här. Och hon ska ta ut den här möbeln. Den är svår att bära, förstår jag. Carmen, kan du hjälpa? Kan du hjälpa Sara med den här då? Mia, gå på din plats. Gå på din plats, Mia. Duktig, stanna där, gumma. Allt till loppis. Yes, nu är vi på väg. Hej.
god kväll. Nu är det kvällen innan vi ska resa imorgon, jag och mamma till Spanien. Och det har varit packning och fixning och de kom från avancerad hemsjukvård och pumpade upp mig med blodplättar. För de var väldigt låga, trombocyter, det vill säga. Titta hur jag döljer min dubbelhaka. Så nu känns det jättekul. Vi har ätit god middag ikväll. Pratat med barnen om att de får ringa mig när som helst. Så det är en hel vecka som jag får till Spanien nu med mamma. Så får vi hoppas in lite att allting går bra. Att ingenting händer mig. Jag tror ju inte det. Vi ska gå på sköna promenader och äta gott. Jag har hemskt mycket hosta. Det är det jobbiga. Men annars är det okej. Okay. Jag är gott humör. Jag tycker så mycket om mina fina nya ögonfransar. Titta. Helt fantastiskt. Från Beatrice på Flik i Umeå. Hon gjorde det här på hennes sista dag. Nu ska hon fara och föda en liten pojke förhoppningsvis. Kommer det gå bra. Inom den här närmsta veckan eller två. Så att jag hann få ett par fransar och henne före det. Oh. Nej, men den här Spanienresan känns fantastiskt viktig. Det är någon sista chans för mig att ta farväl till ett sånt fint land. Ett land som har betytt så mycket för mig. Och barnen och Tomas självklart kommer ju fara dit många gånger till. Men för mig är det här någon sista. Och det känns helt fantastiskt att jag får möjligheten. Att mamma ställer upp och tar hand om mig. För själv kunde jag nog inte flyga nu. Så att ja, det är helt underbart. Så att föräldrarna ställer upp och ser till att jag tar mig iväg. Alltså om ni ser så har jag lite svårt med hosta. Den ger sig inte. Ja, så hur är övriga kroppen då? Jo, då, men jag tar mig upp och ner för trappen fortfarande. Sånt får man vara tacksam för. Loppisen är färdig. Nu har jag rensat ut allting. Så det känns jätteskönt. Det är mycket mer ordning här hemma. Det är som att jag har inte lämnat något bråte efter mig nu. Så att ja, det känns jätteskönt. Så det som är kvar egentligen det är att ja, men, ta hand om mig själv, ta hand om huset. Och jag brukar säga så att jag skulle vilja se till att det finns någonting för barnen vid varje födelsedag och lite sådana saker som jag ska ordna. Och det är plan B gjord. Sen kan jag fokusera på plan A. Så är det. Då fokuserar vi hjärnet på plan A. De kroatiska sådana här små cellgifter, naturliga cellgifter. De sista tar jag imorgon och sen är det uppehåll 30 dagar. Sen ska jag ta dem igen i 15 dagar. Sen har jag också fått av en väldigt fin vän till oss, Peter och Maria. De har ordnat via en kontakt, Ola tror jag han heter, från Gällivare. Som har fixat ett läkemedel som är för utprövning i Amerika. Och det känns jättespännande. Så vi får se vad det kan vara. Jag vet inte vilket ämne det rör sig om. Men den kommer om 5 dagar och lite instruktioner och annat så att jag ska läsa på. Så att det känns också som att, ja men, kanske det kan hjälpa. Vem vet? Vem vet? Så är det. Men idag fick jag trombocyter i alla fall. Så nu hoppas jag att det inte kommer se ut som ett slagfält med mina ben. Nu ska få se hur det ser ut. Jag ser om jag kan zooma in. Titta, jag är helt blå. Och på armarna är helt så här blåslagen liksom. Allt jag behöver är att sitta lite konstigt så får jag blåmärke. Så är det med kortison, höga kortisondoser och slut på benmärg. Men det är en bagatell. Men det ser inte så fint ut. Jag kommer inte gå runt i bikini i varje fall. Kan ni tänka er? Jag har
Nåväl, så nu är resan på G. Jag kommer ta med er. Och jag kommer ladda upp mitt i resan, tänker jag. En liten vlogg. Så får vi se hur det här går. Men det känns jättekul. Stort puss och kram på er och godnatt. Hej. Ja, vi spelar, nu spelar vi in. Nu är det film. Jag tänkte bara säga att nu är vi på Arlanda. Tyvärr så är flyget jätteförsenat. Ja, jätte. Men det är i alla fall försenat. Ja, vi får se dem. Från en och en halv timme försenat. Men det kan ändras. Ja, för egentligen en halv tre skulle vi åka. Men nu blir det 17.00. Ja. Så det är en och en halv timme. Men det kan ju ändras ytterligare. Vi vet ju inte. Tydligen så är det någon fågel som har kört in i planen. Ja, så det är ju många fåglar kanske. Ja, kanske många. Så vi får se. Det är bara lite otur, men vi tar det som det kommer. Och vi har ätit jättegod burgare på O'Learys. Jag har aldrig ätit en burgare. Jag äter ju inte hamburgare. Så att äta en så god hamburgare så här plötsligt, det var verkligen smarrigt. Så att nu. Ja, och hälsan känns okej. Jag håller mig på bana. Hostar lite grann på morgonen, men det har varit okej. Och sen har jag fått trombocyter och fått lite grann av en reaktion. Jag är lite skakig och lite ont i leder och lite sånt där. Alltså, men vi tar det, det måste ju gå över, tänker jag. Så modet är gott och glatt och det här blir jättemysigt. Det känns så skönt att fara iväg. Så är det. Hej allihopa. Vi tog oss till Spanien, mamma och jag. Det var inte alls säkert på att vi skulle ha kunnat tagit oss hit, för att jag var väldigt dålig. Och det var på håret. Men vi hade fruktansvärd otur verkligen. Det var så här att avancerad hemsjukvårdens läkare, som är min personliga läkare, som är jättefin, Henrik heter han. Jättefin. Han hade hittat att just gabapentin, som jag tar som ett läkemedel för nervsmärtor, gör att det sänker trombocyterna, alltså blodpropparna. Så han ville testa ett nytt läkemedel som gör i princip samma sak som gabapentin. Men den har ingen effekt på trombocyter. Och han ville ju göra den här förändringen så snabbt som möjligt, med tanke på att jag har så dåliga trombocyter. Så att jag gick med, ja, men självklart ska jag gå med på det, liksom, att vi byter. Normala fall så får man inte biverkningar av ett sånt byte, för det är ganska liknande läkemedel. Men nu är jag fruktansvärt känslig för sådana saker. Så att vi bytte i fredags, därför det var då som mitt apotek fick in just pregabalin, som det heter, istället för gabapentin. Och jag körde igång med det dagen innan flyget. Och vad som hände på dagen på flyget var att jag fick en fruktansvärd, alltså det här var igår. Både att jag hade slutat ett läkemedel som jag har använt i 4 år. Så tvärt liksom. Och att jag hade påbörjat ett helt nytt läkemedel som är ganska, har vissa biverkningar som är ganska svåra. Så. På flyget så mådde jag illa, huvudvärk, jag var euforisk, kände att jag var hög. Jag skakade, jag hade huvudvärken går inte att beskriva, ledvärk. Det fanns alla de här biverkningarna och det var någonting så fruktansvärt. Och dessutom då på flyget så började jag hosta. Och hosta och hosta och hosta och fick inte upp flämmet. Hade allting nedpackat i ryggsäcken. Försökte sova för det gjorde så ont i huvudet. Alltså det var bara så fruktansvärt jobbigt. Och så hade jag ju en puls på över 140. För att jag var så stressad. Alltså kroppen var ju i någon slags akutläge liksom. Så när jag kom. Och så sen var det då förseningar med flygen. Vi skulle ha varit här 5, men vi kom hit 11 för att det var förseningar. Någon fågel hade flygit in i flygplanet och så. Så det var bara en katastrofdag igår. Men det som hände idag då var att Henrik, som är så himla god, jag kontaktade dem igår direkt jag kom hit till Spanien.
avancerad för hemsjukvård finns ju dygnet runt. Och jag beskrev min situation. Så vad de gjorde var att de skickade ut ett mail, beskrev att jag behöver gabapentin. Och sen har jag kunnat då, tack vare ett apotek här i Spanien, fått tag på gabapentin. Och nu känner jag bara att jag börjar komma tillbaka till mig själv. Jag börjar få mindre ont i lederna, mindre ont i huvudet. Så att allting börjar komma på plats äntligen. Så att jag har tagit, nu var det ungefär 4 timmar sedan, eller kanske 2 timmar sedan jag tog gabapentin. Och det känns jätteskönt nu. Så att det var det. Och ja, jag har väl lärt mig en läxa. Jag är definitivt väldigt känslig för att byta läkemedel. Och jag ska hålla mig till gabapentin just för tillfället. Så nu äntligen kan jag börja njuta av Spanien. För igår var det bara hemskt. Och i morse var det bara hemskt. Så att... och hostan har också gett sig tack vare att min kropp har börjat lugna ner sig också. Den var ju så stressad. Alltså, kroppen blir stressad av smärta och abstinens och allt annat som jag hade. Så nu ska mamma hämta sina joggingskor. För vi ska gå på en liten promenad. Det tror jag att jag klarar av nu. Och om man tittar sig runt så ser det jättefint ut. Det är soligt, det är varmt, det är skönt. Och jag kommer att få ta farväl till det här helt underbara landet som jag älskar så mycket. Som sagt, det är lite vemod och det är också enorm tacksamhet, för det här landet har jag älskat så ofantligt mycket och upplevt så mycket. Och nu kommer mamma att titta vad frän hon är. Woohoo! Hon är så läcker. Så nu ska vi hitta en liten restaurang faktiskt. Vi båda är hungriga. Och så ska vi se lite grann av stranden. För jag längtar att få höra havet. Åh. Så det här blir jättebra. Det här blir jättebra. Livet. Det här är livet. Det här är verkligen vad jag skulle kalla livet. Så vi hörs. Vi kommer få följa mig här i Spanien. Nu har jag berättat lite grann om kaoset som var igår. För det var hemskt, visst mamma? Ja, det var jobbigt. Usch, usch, usch. Men nu lägger vi det bakom oss. Nu mår jag bättre. Det är det viktiga. Ja, det är det viktigaste. Puss och kram, vi ses om en stund. Hej! Det här är mitt rum. Och nu har jag äntligen packat upp allting. Där ser det ut. Här är jag. Åh, det är så skönt. Allting är som liksom ordning och reda. Jag har kommit igen i mig själv. Efter den här fruktansvärda resan. Ja. Sängen är lite rörig, för jag har bett att de inte ska städa. Jag tycker det är helt onödigt. Och så bäddar de här sängarna eländet. Ser ni hur de bäddar in det? Så för att dra ut det här, det är ett himla jobb alltså. Så det är bättre att dra ut det där och låta det vara. Ingen bryr sig väl om att den är obäddad när jag är på semester. Hemma bäddar jag sängen, men här behöver jag inte göra det för tusan. Jag är på semester. Och här har vi resväskan. Lite grejer. Så har vi handlat hem så att vi ska kunna liksom äta nu här nere vid havet. Ska gå ner och doppa tårna i vattnet, tänkte vi. För det är därför vi är här. Sol och vatten och värme. Så, och så har vi inte kyl, tack och lov. Och så ser den här utsikten är helt fantastisk. Så på morgonen så lyser solen igen. Har ni sett alltså? Ja. Så att jag hoppas ju på att det här ska ge mig liksom en sista energidunst. Nu när jag faktiskt har börjat må så dåligt. Jag känner att sjukdomen sprider sig så himla snabbt. Jag hittar här liksom, här är en jätteknöl. Jag hoppas ni ser liksom hur jag far över den liksom. Och förmodligen så är det lymfkörtlar som jag har fått spridning cancer till. Liksom. Det är liksom knölar som dyker upp överallt. Och jag tycker det är så tråkigt att jag ser ut som en himla ballong i ansiktet. Det är som Carmen sa till mig i förrgår. Mamma, jag längtar till ditt ansikte, sa hon. Du har förändrat så mycket, jag känner inte igen dig riktigt. Tur är så sminka mig så att jag åtminstone ser lite bättre ut. Men för min del liksom, säger jag tur nog. För att jag vet att det är ett intresse för mig att
jag tycker det är kul att sminka mig och jag vet att det gör skillnad att jag ser fräschare ut än vad jag gör. Så det är ju, det är som sagt, för mig känns det som det är tur. För jag tror det underlättar för barnen i mitt fall. För jag blir lite skrämd när jag ser mig själv i spegeln hur jag faktiskt ser ut. Och nu när jag också blir väldigt mörk under ögonen. Och det är på grund av mina dåliga blodvärden och andra saker som gör att allting påverkas. Men här i Spanien, jag sa det idag när jag satt vid en restaurang med min mamma. Och åt en riktigt god marisco. Måltid och kände bara hur solen värmde på kroppen och ja, men hur ofantligt mycket energi jag får av det och hur lycklig jag känner mig och jag menar det ger bara så mycket, så att det ger jättemycket och jag är jättelycklig och jag tror nu att när jag kommer hem efter den här veckan så kommer det att bli min liksom sista möjlighet att verkligen ha den här energidunsten som jag behöver för att ge till mina barn en riktigt härlig sista tid med, jag ska baka lussebullar och jag ska, alltså jag känner bara mig inspirerad nu och måla tavlor ska jag vilja göra med Carmen. Ja, men jag tror att havet, solen, värmen, det är nog mina allra största energikällor. Och det är väl därför jag älskar Spanien så ofantligt mycket. Och jag tror det är därför många svenskar gör det också. Så titta här. Titta här. Men det här, mina vänner, det är livet. Så nu ska jag och mamma gå ner och doppa fötterna. Så härligt. Nu kommer hon. Ja, förstår det. Alltså upp på hotellet. Jag har det här hela natten. Men det var väldigt sövande. Ja, det är så himla fantastiskt. Jag tog mig aldrig till att öppna dörren. Jag bara la mig och försökte andas igår. Ha sitt rum där du får leva ditt och jag mitt. Du förstår ju att vi är så olika. Jag skulle ju inte kunna sova överhuvudtaget i din värme. Ja, som en bastu i mitt rum. Och mamma, hon vill ha kallt. Och titta bergen, det är så häftigt att det liksom ensamnas moln har vi bara konstaterat. Det är så vackert här. Jag älskar Fuengirola, det är så vackert så oj oj oj. Så här, vi gör en sån här panorama. Mitt absolut favoritställe på jorden. Hej, nu är jag tillbaka till mitt rum. Nu har jag lite andnöd. Det hör till, det kommer och går. Jag vill bara berätta att jag känner mig så tacksam. Jag känner mig så tacksam. Jag har haft ett sånt fint liv. Jag hoppas Erika och Carmen att ni ser det här. En dag. Och förstår att mamma hade ett bra liv. Jag hade fina föräldrar som tog hand om mig. Jag hade en man som visade mig Spanien, världen, utvecklade mig. Jag hade Li som också gjorde det. Jag hade fina människor runt om mig som påverkade mitt liv. Och ni påverkade mig allra, allra mest.
och gav mig det allra finaste i livet. Jag har fått sitta vid havet idag. Här i Fuengirola. En strand som jag tog i er när ni var små. Ni var små bebisar. Och mamma plockade snäckor. Och pappa tog er till vattnet och ni fick plaska på. Det var jättefina stunder i mitt liv. Vi bodde på det här hotellet också. Och jag gråter inte. För jag är ledsen. Utan jag gråter för. Jag vet att det är på väg att ta slut. Jag vet att ni inte är här med mig just nu. Och att jag får minnas gör att jag blir väldigt rörd. Och kan känna mig så ofantligt tacksam. Att jag haft ett så fullt liv. Det har varit så fullt av kärlek. Fullt av äventyr. Det är inte alla som får uppleva det. Jag har fått bo i Spanien i 3 år. Och fått uppleva den riktiga spanska kulturen. Och den är så vacker. Jag har älskat den så ofantligt mycket. Till och med spanska såpoperor. Jag har till och med tyckt om dem. Jag vet att snart är det slut. Visst är jag rädd. Det är alla. Jag tror ingen är inte rädd för döden. Och jag tror den som säger att den inte är det. Jag vet inte om de faktiskt ljuger lite grann. Jag tror det okända är alltid lite skrämmande. Och framförallt när man älskar livet så mycket som jag. Så vet man inte att det ska ta slut. Man vill inte att det ska ta slut. Man vill inte. Man vill inte. Men nej. Vi älskar er så mycket. Så är det. Kom ihåg. Jag är så tacksam för livet. Jag har haft det så bra. Glöm aldrig.